Alla kan inte bli botade från urinläckage och urininkontinens, men alla kan bli bättre. Det här är ett område där vi verkligen kan visa skillnad. Blir man inte av med sitt urinläckage så finns det ju skydd och hjälpmedel som man kan använda med målet att ha ett värdigt liv, ett socialt fungerande liv.